vi se hur den här, det går väl att ta in lite. Då funderar. Ja, den här kuren är vi lite sugna på. Eremitkoja, husvagn, fikarum. Man kunde köpa loss sån här från, är det Tullverket? Jag undrar om den verkligen används. Nej, det ser inte ut så. Är det plast eller? Måste det vara. Eller? Men det är rätt schysst, den är ju... Kolla dörren. Det är lite tågkänsla här. Ja, det är det. Det är det faktiskt. Det är lite tjaven också. Ja. Vi funderar ju på då om det ska komma en färja här. Det är väldigt tomt här, det är en ramp och sen är det bara svart och det är förmodligen havet. Blinkar något där ute? Ja, det ska kanske... vi gå och titta på havet? Men man fick inte gå här borta, här är ju. Nej. Ja, det kan man väl göra kanske, men... Jag är inte så sugen egentligen. Nej, jag avstår nog. Det är väldigt stort. Jag känner mig väldigt... Ja, det är verkligen en enorm yta det här ju. Tog det 20 minuter för oss att åka liksom... Nej, eller på så här stort alltså. Nej. Det är ju imponerande. Det är otroligt mycket... Alltså... Som kan flyta. Alltså. Ja, ja visst. Ja, jag håller med dig. 13-14. Ja, vi hoppas att det verkligen inte bara kan flyta utan gör det också hela vägen. Var du 30 år gammal eller var du så? Alltså 30 år gammal färg. Ja, knappt. Ja. Från 95. 1995. 1995. Ja, du gjorde lite snabb matte där, Peter. Alltså. Hur menar du? Längst ner. Hur du nu fick ihop det. Eller var det bara en kvalificerad gissning? Ja, vadå längst ner? Ja, jag tyckte du... Här? Hit. Nej, längst ner på biljetten står numret. Aha! Längst jag trodde du skojade med att vi skulle vara längst ner. Jaha. Cabin. Och fönster. Trelleborg by night. Jag vet inte vad ni förväntar er. Lite mer än detta kanske. Men varför så roligt? Det är inte så att vi ska festa hela natten nu, det verkar så. Nej, men det var bara den... Det var nog den här dekadenta feelingen man fick när man gick in här bara. Ja, okay. Ta loss avgassystemet och höra hur det låter utan ljuddämpare. Det kan man göra. Den låter ganska bra. Nu är vi på väg. Nu är vi på väg. Ute till sjöss. Fick du någon bra, något bra käk? Ja, alltså soppan var ju himmelsk. Mm. Alltså var ju ölen också. Men soppan var ju inte av denna värld. Nej. Och det ändå kommer från en före detta krögare. Mm. Ja. Ja, det är bra betyg. Och Simon var mest intresserad av spelhallen. Ja, vad fint. Ska vi inte upp och tjäna lite pengar? Gamea lite. Men du måste ju sova också. Ja. Inte bara hänga där hela natten, eller? Ja, fast vi har ju lång natt. Det kanske är värt det. Det kanske är mycket pengar som kan ramla in. Lastbilschefarna har många pengar i de där automaterna. Ja. Och ölen? Ölen satt som en smäck. Ölet, ja. Ja, jag borde tagit ett par till. Jag kom på en otvetydig förbättring. Mm. Få på en avkapsla.
Satt inte någon på? Gjorde de kanske inte? Gjorde inte det? Jag får fan en känsla av att... I zvrakach kluczy do recepcji. Dziękujemy. Åh, första cigaretten. Skönt med en morgonrök. Ja, det är inte mycket som går upp mot det. Tur de hade det här i buffén. Mm. YouTube-kanalen Gamla gubbar äter. Mm. Jag ska kvar som inte. Ja. Ja, det är väl bra. Nej, det var ju det bästa. Det är ju plånbok och pass. Är det sant? Ja, ja, oja. Åh, herregud. Mm, ja, det är bra. Ja, okej. Okay. Plånbok. Check. Körkort. Kort. Det var ingen av oss såg det. Ja, vi är bland vänner i alla fall. Det är väl trevligt. Ja. Kontanter. Trots alla ilskna uppsyner så, så är vi här bland vänner. Ja. Det som hänger på båten stannar på båten. Mm. Och då var vi i Deutschland. Mm. Efter en god nattsömn. Eller en god natt var det väl, men sömnen var väl... Hade vi kunnat vara bättre? Eller vad säger du? Hade kunnat vara bättre. Ja. Men vi känner att vi klarar oss bra ändå. Unga och starka är vi ju. Det är ju 200. Vad det varmt? Det är ju typ 37. Ja. Är det 100 grader varmt? Det är 100 minusgrader i någonstans i Nordamerika. 100 minusgrader? Det tror jag aldrig jag upplevt. Nej. Ja. En minus 80 frys har jag varit, tror jag. Inte varit, men plockat ut saker. Ja, okej. Okay, ja. Det var kallt. Det förstår jag. Måste man ha vantat på sig. Mm. Tänk om vi hade fått åka på en sån pråm. Ja. Då tror jag vi hade sovit ännu sämre. Och så ingen spelhall till dig. Ja, vad tragiskt. Det är ändå lite på något sätt konstigt att de här farkosterna förflyttar sig runt i världen. Ja, verkligen. Har du sett den här bogen där? Ja. Fräck. En riktig klump där. Ja. Baksättet var... Det var en pers. Ja, vi kan nog inte rekommendera den här färjan för andra som åker personbil. Man behöver nog åka den ett par hundra gånger så man förstår rutinerna. Ja, de är ju också helt implicita. Det är ingen som har kommunicerat hur det ska gå till. Vi kommer nog inte få något sånt där feedback. Nej. Det är väl 20 mil då ungefär. 20 mil? Ja. Gött. Får stäcka på benen lite då med mässan. Mässan? Mässan? Varför kör vi inte Mercedes? Bra fråga. Ja. Nej, men vita kompakten hade ju kunnat funka. Men BMW får stäcka lite på benen istället. Egentligen tror jag i princip vilken som helst av alla våra bilar hade tagit oss fram. Ja, det kunde varit lite trångt att åka svarta BMW faktiskt, alla fyra. Ja, ja, jo, det är klart. Jag tror att Saab 900 hade varit rätt obehaglig också. Utan kupévärme och... Mm. Oj. Vad kan det vara? Stor trädlåda. Jag tänkte säga att det såg ut som vikt. Åh, vad skönt att vara inte på båten. Ja. Så
vi har sett Renault Espace. Vi har sett Mercedes W210 E430. Och vi såg nyss en Mercedes W124 cab. Och vad var det Volkswagen Transporter 3. Just det, en T3, fyrkants pickup. En Z3 BMW. Ja. Och en Audi S8. Mm. Första generationen. Väl, eller? Ja. Om nu en Audi TT cab räknas som en klassiker så såg vi det också. Mm. Den såg väldigt sunkig ut i sig. Ja, men det är... C330-rollator. Ja. Ja, det är lite blåare och fräschare färger. Blönt och... Är den här Passaten en klassiker? Nej, men ett Alfa Romeo-märke i, va? I bakrutan. Det är ju lite ovanligt. Det finns ju sådana klistermärken. My other car is a... och sånt. Mm. I'd rather drive my Fiat. Typ. Ja, precis. Sådana finns väl. Jag kör hellre Volvo PV. Hade ju PV-klubben tidigare. Det kanske finns fortfarande att köpa, men... Ja, vad kan det vara för Passaten? Jag kan inte deras beteckningar, men det var ju 2005, kanske? Ja, kanske. Det är ju den generationen som kom... när kom nog 99-00, eller? Ja, något sånt. 98, kanske. 97. Jag såg en Passat. Det var väl sån när vi hade... Ja, det var det. När jag tänker på en Passat så tänker jag på en sån. Det kanske kom redan 97 eller något. Ja, det måste de ha gjort. 96 kanske redan. Jag har vuxit upp med de där. För det är klart, generationen innan känns ju rätt gammal. Mm. Det var nog där, va? Nej, jag vill nog hävda det. Det är ju ingen... Eller alltså, den senare som... Ska? Är det normalt... Den hängde ju i rätt länge. Om jag hade varit 06 tror jag kom nästa. Om jag hade varit normalt funtad, hade jag tyckt att det var en rolig bil då, eftersom jag kommer ihåg den från när jag var barn? Eller ska man tycka om bilar från när man var liten? Eller så. Ja. Och när de som är födda år 2000 är 50 år, så kommer inte Volvo PV vara populärt längre. Vilken jobbig fråga. Det är både cyklar och bilar i flera filer och dessutom. Här var ju jättefina led. Kolla de träden. Ja, ser vi något annat kul här nu då? Oj, kolla! Där hade vi Mercedes och kolla, där också. BMW E34 Touring och Mercedes W123. T-kombi. S-123. Det var... Och det där såg ut som liksom, bruksbilar. Nu är ju hotellet där framme då. Ja, där är ju hotellet. Ja. Oh, just det skulle vara en stor park mitt för, ja. Så nu är det väl läge om man kan hitta någon skylt med något P eller något. Ja, där finns ju något. Men frågan är, man kunde ju köra in framför hotellet där. Kolla här. Kolla. 123. Den var också brun eller? Grön. Nära nog. Ja, men det var ju... Här, 116 Mersa. Mm. Kul. Centrum, ja, där får vi inte heller svänga in. Men... Jag tänkte man kunde ju svänga in precis framför hotellentrén där. Om man gör det och sen kollar om de har parkering. Men är det en del som tar sin fin bil till motormässan? Eller tror vi att det är en del gamla Mercedes som rullar här? Nej, jag tror de ska till mässan. Mm, det ska de. Oj, jäklar. Han kör snabbt bakåt. Nej, dåligt tecken. Ja, verkligen. Ja, vi har en Mercedes 124 bakom oss. Med vinge. Oj! Fiat Panda, vad som du vill ha? Ja, den där är för ny. Kräsen också. Ja, fin. Den är också, vad heter det? En 200, eller vad heter, nej. Ja, det måste vara en 124 också. Det är 124 med. Lite sen, 124.
Var den Gländevägen bakom, sa du? Vi får se om jag får med den här. Det här kanske är lite socialt, lite oanpassat. Det här är ganska fullt. Ja, men det är ju marknad. Så att de kanske, det är kanske inte är en som åker. Men det hinner vi väl inte till innan man tar den. Kanske. Oj, vilken lite sött släp. Det hade jag velat ha. Ja. Man ska lasta små finaler. Vad är det för Renault förresten? Det var ju lite fort. Det är ju en rätt cool bil. Faktiskt. Åh, jäklar. Kolla. Ah! Åh! Oh! Einstrich 8. Kolla den här. Åh, vilket härligt skick. Den var rätt orörd. Den där lite är bättrad kan man säga. Helt ja, rätt. Åh, original plastic padding lag. Fin lagning där med. 39. Här har vi en E39. En har vi sett då. Likadana fälgar. Jag tycker din är bättre. Ja, den här frigolit matlådan där är ju inte original. Alltså att den här mässan ligger verkligen mitt inne i stan. Ja. Hoppas den är nu då. Att det är en mässa. Ja. Nej, det var förra helgen. Ja, ja du. Med Otto. En smart. Där kom en Land Rover också, va? Ja, en tidig Land Rover också. Med lyserna inne där helt. Oh. Wow. Den är riktigt fin ju. Kolla, kolla taket. Oh. Underbar. Den var fin. Med någon typ av reservdel på flaket. Där kommer ju en E39 till. Den fick vi med i alla fall. Mm. Två E39. Och en elsparkcykel. Ja. Åh, 940. Men det här är mässan då, va? Åh. Mässa. Oh, anar man oss redan där, ja. Ja, där. Det var väl cykelram i alla fall. Och där har vi bilar som står på fyrpelarlift, va? Också Mercedes. Fast under är något äldre. Du har säkert flera generationer Mercedes. Det kan det vara. Men så här, där funkar det i alla fall. Ja, micken verkar vara aktiv i alla fall. Och batteriet verkar vara aktiv. Fast nu är det inte aktivt längre. Syns kanske inte, men när rimmar. Vad skönt. Ja, okej. Okay. Ja. Svenska vänner på plats här. Vad sa du? 560 SEL. Ja, det är ju ståndsmässigt åka hit i en 560 SEL. Hur länge har du haft det? Det är lite långsam ibland. Det ser väldigt trevligt ut. Men Simon, det här är ingen spelautomat. Det ser du väl? Nej. Men hur funkar den då? Fast på andra sidan är det vinst varje gång på den här. Det borde vara. Drar man kortet, eller hur? Drycken ser card. Press your card. Mm. Titta där, ja. Då går vi in. Får ni där ändå? Det hoppas vi. Den orangea där, den vill jag se. Lockar väl. Nej, men det var i och för sig inte riktigt en sån. För den jag hade var en så kallad small frame, det där är den större. Men vilken fantastiskt fin modell. Och kolla dem, den på CD:n och mantan där inne. Här ser du dem. Jag ser bakom här precis. Bakom där innan. Och är det 1-12 eller något? Just nu är det ju då jag. Och det finns modell. Kolla in den mantan där.
Manta A. Kolla vilken härlig modell. Oj, snackar strålkastare där på CV. Ja, det var lite trist. Fiat 126 är ju, tycker jag också. Är den är, i den färgen med, tycker jag är snygg. Ja. Okej, ska vi gå in i bilhallen? Ja, men vi går väl in här. Det får vi göra. Kan vi spela in en short här? Ja, det kan vi göra. Emblem. Emblem, ja.